Den magra Henrietta tog ett fotografi. Hon fastnade ej på detta, så man fick låta bli. Vad är väl det att gråta åt? Vi får väl ta en röntgenplåt, sa mor till Henrietta som tog fotografi. Den lilla söta lotten, hon ville ha en get. Men genast lotten fått den, kom det en motighet. Du stackars barn som får en get, din get får kissa mer diskret, sa mor till lilla lotten som ville ha en get. Den virriga Pernilla, hon ville se sig om. Pernilla sig förvilla och blott till Krokom kom. Du stackars barn som ser dig om, nu kom du ingenstans liksom, sa mamma till Pernilla som ville se sig om.